Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en enorm haul ifrån Lyko. Och den här videon är i samarbete med Adtraction, som är mitt reklamnätverk som då jobbar med Lyko. Så det här är alltså ett betalt samarbete. Så de här grejerna, nästan allting, jag slängt in några andra grejer som jag också har köpt ifrån Lyko själv, har jag alltså fått ifrån dem. Men jag har valt dem helt själv. Och jag frågade er på Instagram vad det var ni ville se. Så en del av de här sakerna är önskemål från er och en del är bara galenskap som jag själv har handlat. Jag tänkte att vi skulle börja. Jag har ställt min stora kartong här framför. Glöm inte bort att kika på alla länkar nedanför. Jag kommer länka allting om ni är sugna på det. Det första som jag har köpt är någonting stort. Och ni vet att jag vet inte vad som har hänt mig. Jag är inne i något jävla dille nu med parfym. Och jag har köpt den här. Det här är, jag kan inte säga det här märket, Cacharel. Oklart. Det här är i alla fall Yes I Am. Och det här är en av deras julboxar som jag köpte nu när de var lite mer nedsatt. Kommer alltså ett sånt här fint stå hjärta. Det är alltså parfymen och det är perfumed body lotion. Och den här var helt enkelt billigare än parfymen i sig. Och den här har jag tittat på ända sedan jag haulade parfymen sist. Det här är alltså ett, det ska se ut som ett läppstift eller vad man ska säga. Och den här parfymen, för det första så är hålet på det här läppstiftet som man, använder den. Den här luktar, oh my god. För det första, min fästman Fredrik, han gick galen när jag sprutade den här nu när den kom hem. För jag kunde inte hålla mig, han bara, vad är det? Det här är allting som jag gillar i en parfym. Den är lite blommig, den är väldigt söt. Den är ganska stark, den är verkligen helt fantastisk. Min absoluta favorit som jag också har köpt på Lyko tidigare, det har ni sett, är ju My Way ifrån Giorgio Armani. Och de här är väldigt lika fast väldigt olika. Jag älskar i alla fall den här, de har släppt flera stycken, vad ska man säga, parfymer i den här uppställningen. Men jag kunde inte låta bli den här, alltså så himla fin. Och jag tyckte att det här lilla kitet var så himla sött. Den här lilla plåtburken ska vi se, definitivt spara till något kreativt. Jag tyckte den var jättegullig i alla fall. Så det var det första som jag har köpt ifrån Lyko. Och den här, jag kan inte sluta. Och bara en body lotion på köpet är ju skitbra. De här är jättebra om man vill till exempel på handlederna att smink, eller att sminket, att parfymen ska hålla längre. Då smutar du först på body lotionen, låter den sjunka in lite grann och sen sprayar du på den. Då kommer den att sitta bättre på huden helt enkelt. Okej. Jag vet inte riktigt var jag ska börja i den här stora lådan. Jag tror jag får ställa den här framför mig. Jag har köpt ett ljus. Det är ju sjukt orelaterat. Lyko har så mycket grejer. Men gud, ska jag ställa den här kartongen här. De har så mycket grejer och jag blev helt kär i det här. Den kom så här fast jag redan doftat på den. Jag fick ett ljus i, eller tekniskt sett så fick Fredrik ett ljus när han öppnade Lykos manliga adventskalender, som var så trevligt, som vi har bränt här hemma. Och jag såg att Lyko säljer några av sina ljus. Så jag köpte, den här heter Cotton Vanilla. Och den luktar precis vad du tror att den ska göra. Det är en superfräsch men väldigt mycket vaniljdoft. Alltså de andra tonerna är verkligen cotton, alltså som nytvättat, gudomligt, lalala, jag vet inte, jag älskar det. Jag älskar det också ljuset, det har brunnit jättefint sedan tidigare, så jag är jätteglad att jag valde just det här. Och jag visste inte att Lyko hade det innan, men det här är ett sånt här 50 timmars ljus. Så den här kommer vi i min familj definitivt, kommer vi definitivt att bränna så snabbt vi kan. Alltså gud, den här Cacharel eller vad den heter, parfymen. Oh wow. Sen har ni bett mig om att ni skulle vilja se mer produkter ifrån Lyko. Och då tänkte jag, vad passar då bättre än när Adtraction och Lyko betalar? Tänkte jag. Jag tänkte att vi skulle testa lite Lyko-grejer. Jag kommer göra en video på de här så småningom tror jag, eller någonting, en serie på min Instagram eller TikTok eller någonting. Om ni följer med på mina sociala medier så kommer det komma någon typ av content med de här. För att jag har köpt, först och främst så har jag köpt lite hårgrejer. Det är Stronghold Hairspray, mest för att jag ville testa lite av hårprodukterna då, så jag tog tre saker som jag använder ofta. Stronghold Hairspray när jag lockar håret och så. Sen har jag köpt ett, nu ska vi se, ja just det. Jag har köpt två stycken torrschampon, deras vanliga torrschampo som inte är färgat, och sen har jag köpt deras svarta torrschampo. Och de här köpte jag av den enkla anledningen att jag fick en rekommendation för några månader sedan, och sen fick jag ytterligare en rekommendation av en annan kvinna precis innan jul, att hon har också älskat Lernberger och Stafsings svarta
torrschampo. Och hon sa att det här svarta är från Lyko är lika bra. De här var jättebilliga, så jag hoppas det. Så han kommer att köpa hem en hel drös. Jag älskar ju torrschampo, går igenom väldigt mycket torrschampo. Så det är 200 ml, alltså en ofärgad och en svart. Så det blir kul att testa lite hårvård. Jag ska gå igenom några saker först bara innan jag slänger in dem. Det som ni framförallt har bett om nyligen att jag ska recensera, det är det här. Det här är Lykos Thermal Sonic Facial Cleansing Brush. Och det här är, nu ska vi se här, jag har en liten sax här. Det här ska alltså vara det här ska alltså vara en dupe på Foreon, kan man väl säga. Det här är alltså en silikonrengörare till ansiktet. Och det första Fredrik sa var: men älskling, har du köpt en vibrator? Och nej, det har jag inte. Det hade jag kunnat göra, men det har jag inte. Så här ser den alltså ut. Oh, det kommer med massa formulär som jag inte kommer läsa. Jag vill bara känna hur den känns. Oh, den är en helt annan form än en Foreo. Spontant kan jag förstå om människor med mindre ansikte eller har lite känsligare hud, att den är mindre kan vara bra. Den känns väldigt snäll och mjuk. De flesta andra såna här små borstar förutom Foreo, för jag älskar ju Foreo, som jag har testat, är så hårda i de här. Det är de inte. Den ser bra ut. Jag ska inte testa den eller starta den i den här videon. För att jag tänker att vi gör något typ av första intryck. Jag gör kanske det på min Instagram sen. Jag la labban på golvet. Är inte det här mitt liv, hörni? Jag har ju bara tappat 3-4-5 saker i den här videon. Oj, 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 oj. Men man kan inte begära för mycket, hörni. Om ni visste vilken liten yta jag sitter på. Men den ser i alla fall bra ut. Den här kostar bara runt 500 lappen. Väldigt stor skillnad mot Foreos 2000 typ. Så den får vi definitivt testa. Det här var det som sparked the Lyko journey today, så att säga. Thermal Sonic Facial Cleansing Brush. Och när jag börjar med någonting, vet ni, jag kan inte göra någonting halvdant. Det är inte så jag jobbar. Utan jag köpte på mig mer hudvård ifrån Lyko. För jag tänker att vi kommer göra något typ av fullt test på Lykos hudvård. Se vad som är bra. Det har jag fått många frågor om. De har ett ganska stort hudvårdssortiment som är till synes ganska basic. Men när jag tittar på ingredienserna så ser de väldigt trevliga ut. Först ut, åh, jag fick lite ludd här, lite så här damm från packgrejerna. Först ut så är det Firming Eye Cream ifrån Lyko. Jag kan inte säga så mycket om det här mer än att det är en lätt ögonkräm för den känsliga huden runt ögon och på ögonlock. Fuktgivande hyaluronsyror är verksamt på torrhetsrynkor och fina linjer. Innehåller squalane, som jag tycker mycket om, och cheasmör som jag älskar. Och hjortron som skyddar. Så där är alltså en ögonkräm. Vi har en facial mist. Det här är ju alltså en ansiktsspray, den skulle vi kunna testa i för sig. Åh, oh, vilken fin mist. Okej, det här är en utav, den luktar gott fast väldigt svagt. Det gillar jag också. Det står att den är mildt parfymerad, det tycker jag att den är. Dermatologiskt testad, antioxidanter, återfuktar och skyddar huden. Jättetrevlig mist. Åh, nu kommer jag nysa, jag visste att jag skulle göra det. Men den misten var ju så himla fin. Alltså verkligen, jag ska bara titta på min hud. Så bra, facial mist i alla fall. Sen har jag moisturizing night cream som ska vara också då milt parfymerad. Den här ska vara riktigt rikligt återfuktande, passar normalt till torr hud. Såg också jättetrevlig ut på ingredienslistan. Sedan har vi ett serum, älskar förresten förpackningarna. Alla förpackningar har liksom pumpar som ser bra ut, det ser ut att kunna vara airless pumpar i de flesta. Det här är moisturizing serum och det är ett djupverkande och rikligt återfuktande. Den här är det många som säger är kanonbra. Och jag hoppas det. Jag gillar ju serum och jag gillar återfuktande serum. Och det ser ut att ha en hel del återfuktande grejer i sig. Jag ser inte alls mycket som min hud hade reagerat på negativt. Så jag är jättetaggad på den. Speciellt den kombinationen av serumet och nattkrämen. Gud, det kliar i min näsa. Jag ska sprida den där. Vi har ju också givetvis lite rengöring och sånt. Först och främst så har vi en tonic water. Det här är alltså ett ansiktsvatten. Den har aloe vera, vad kan den ha mer då? Niacinamid i sig, glycerin. Det känns som en overall ganska basic ansiktsvatten. Trevligt tycker jag, jag är ju verkligen ett big fan av ansiktsvatten. Så det ska bli kul, jag tänkte att om jag ändå ska testa krämen och sånt och rengöringarna så får jag givetvis också testa toniken. Det känns bara ett helt givet alternativ. Och de har två stycken olika, gud vad den här näsan kliar nu efter att jag missade, det var ju 1000. Jag har två stycken rengöringar, jag har
Daily Face Wash och Foaming Facial Cleanser. Och det här står att det är 3 in 1. Och det betyder alltså att den tar bort smink, smuts och orenheter. Den ska tydligen vara väldigt snäll. Den ser också ganska så här fet ut i konsistensen. Och det här ska vara en mild och skonsam rengöringsgel. Så jättetaggad på de här. Jag älskar att testa rengöringar. Det måste ju vara något av det bästa inom hudvården då. Alltså jag kan inte testa alldeles för mycket serum och krämer etc. För då chockar jag huden lite grann. Men rengöringar är det sällan min hud ballar ut. Förutom att jag inte tycker om dem. Men min hud ballar liksom inte ur av att jag använder dem. Så de här är från Lyko. Jag är jättetaggad på att testa. Som allt annat såklart. Annars hade jag inte valt det. Oh, just det. Och de hade också en facial scrub. Och den här är jag lite mer rädd för. Det står att den pilar, rengör och mjukgör huden på djupet. Den har milda AHA-syror, enzymer och skrubbkorn. Så det här är en sån här multifunktionell skrubb. Och det ser inte ut att vara jättehårda eller så skrubbkorn. Jag undrar vad de är gjorda av. Alltså, det finns en del sån här, vad heter det? Fysiska skrubbar som inte alls är bra. Nöt, kärnor etc. Men såna här skrubbar som då, jag hoppas att det är så, jag tyckte att jag googlade men jag vet inte, som är typ gjort av cellulosa eller någonting som inte har hårda kanter, det gillar jag. Så jag ser fram emot att testa den såklart. Jag kommer märka direkt om jag inte gillar den. Jag köpte också någonting som jag har använt förut och som jag älskar. Det här är ju en vara som är lite lyxigt, jag förstår det, men jag använder väldigt lite bomullsrondeller. Mest när jag filmar eller sådär, vanligtvis använder jag händerna eller användningsbara. Om jag använder engångs bomullsrondeller så är det ofta såna här typer. Shiseido har en dyr typ till exempel som jag älskar. Men ni ska få se hur de här ser ut, jag kan öppna ett paket. Det här är ju liksom, de här två paketen, det kommer jag att ha kvar kanske hela året liksom. De här är så himla trevliga. Nu ska vi se här, ta bort plasten. Och sen är den som en liten blup blup. Ska vi se. De ser alltså ut som små typ kompresser kan man ju nästan säga. Så här ser de alltså ut. Och det är så, det är ett jättekonstigt, vad ska man säga, det heter Hydra Pads. De ser ut så här förresten, de är dubbla, det hade jag glömt. Jag vet inte vad jag ska, det kan stå här. Jag ska se vad de stora liksom så. Jag vet inte hur jag ska förklara det här. Det känns typ inte som bomull, utan det är mer typ som, jag vet inte. Man kan också använda de här som mini sheetmasker. Att ta återfuktande toners till exempel, eller serum och lägga under ögonen och sånt. De här är någonting helt annat, jag kan inte beskriva det. Jag tycker att vi ska försöka hålla ner mängden såna här grejer, ni vet, som man går igenom så mycket sminkservetter och såna här grejer. Men de här är så jädrans bra, jag gillar de här jättemycket. Att de både går att använda då till micellärvatten och ta bort ögonsmink etc. Men också, man kan använda dem typ som sheetmask eller ögonmasker och så. Älskar de här, det är 80 stycken i varje, alla dubbla då. Och de är skitbra. Så jag köpte två paket, för att jag tänkte när jag ändå är här så kör jag. Och de är jättetrevliga verkligen. Sedan köpte jag också lite annat från Lyko som jag var sugen på att testa. Jag köpte deras blending sponge i trepack. Det här är alltså tre stycken svampar helt enkelt till sminket som man blöter, ett blending sponge liksom. Och jag har testat deras stora svarta. Den är trevlig, den är nästan lite för stor. Så jag tänkte att jag hoppas att de här är i samma material som den större är. Så det är trepack, kostar typ ingenting. Sen köpte jag också deras puderpuff i en triangel. Linda Hallberg har ju såna här som är jättetrevliga. Men ibland så tycker jag att de är lite stora. Så jag köpte den här som är lite mindre. Sedan så köpte jag också två penslar som jag frågade på Instagram vilka penslar som ni tyckte var de bästa och som ni tror skulle passa min sminkstil. Och då tyckte jättemånga av er att jag skulle testa Lykos highlighting brush. Så det började jag med, det här är alltså deras highlighting brush. Det vet ni att jag letar efter en ny jämt, jag älskar dem. Och deras stora fluffiga blending brush. Så de tänkte att vi testar, och om jag älskar dem så testar vi flera penslar. Och sist men absolut inte minst i denna Lyko haul så har jag faktiskt köpt någonting från Linda Hallberg också. Jag har köpt deras Infinity Power Brows Brow Gel och Mascara. Och deras Infinity Power Brows Sketch och Sculpt Liquid Liner och pensil. Och som ni vet så har jag börjat testa lite mer Linda Hallberg igen efter en liten paus.
Så det här är alltså bryngelén som är genomskinlig. Jag gillar inte jätteofta bryngelén med färg längre. Jag tycker att jag har så pass stora bryn i mig själv att jag inte behöver det. Så jag gillar de genomskinliga om jag får föra. Så där är den. Och sen så valde jag då också den här nya pennan. Och den valde jag i dark brown. Jag använder inte de svartaste längre även om jag har svart hår. Och den ser helt enkelt ut så här. Att på den här sidan så är det en standard skruva upp penna som vi alla älskar. Och sedan på andra sidan då så är det den här som gör streck liksom. Så vi kan göra så att vi kan göra hårstrån. Mycket taggad på att testa den här. Och om ni vill se det snart så hojta till så lovar jag att slänga in dem i en video super soon. Men det var allt jag köpte från Lyko. Eller det var inte allt. Och jag har tekniskt sett inte köpt så mycket av det. Men som sagt, det här är, och ni ska se det som reklam för AdTraction, mitt reklamnätverk, och Lyko. Jag älskar Lyko, jag handlar jättemycket av mitt smink från Lyko. Så kika in de här grejerna om ni vill. Jag ser fram emot att testa Lykos produkter jättemycket. Och den här, nästa gång jag går förbi en butik, jag vet att det kanske inte blir så ofta längre, dofta på den här. Holy shit, vad gott den luktar. Tack så mycket för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bara att prenumerera och kika på mina andra videor här på min kanal. Gå också in och följ mig på TikTok, hörni. Jag har så roligt på TikTok just nu. Vi hörs. Hej då!